Hej, god kväll. Här är mitt senaste projekt. Det ska bli en förvarad väska. Jag ska ha bland annat halsdukar och vantar i. Hur ser den ut? Jag återkommer när resultatet är färdig med den. Så här. Så har det korvat sig lite, men det händer. Så. Lite annat som jag håller på med. Lite små lappar. Vi kallar det olika färger med grått runt om. Här har det blivit hittills. Jag har virkat ännu mer. Ganska många. Kan det bli antingen ett lapptäcke. Eller kanske en grytlapp, eller varför inte både och. Om det är fler förslag så kom gärna med det. Ha en fortsatt trevlig torsdagskväll och trevlig helg idag.